Det är några på skolan, Kristoffer Eliasson, Magnus Olsson, Marcus Lundstedt, Lars Strandberg och Jakob Werner som hänger med i som gör om en seger här och kanske också en slutseger. Vi hade alltså ganska bra tid i förkåren, hade en vecka andra plats i fjol. Här är bana 6 som är snabbast nu, 26.02 Lars Strandberg. 60 delar snabbare än i föregående. Fjolårsmästaren var hemma på bana 2, nämligen Anders Kron, som då hade 1.53 poäng. Marianne Pettersson, Lysekil och Camilla Pettersson, SKK till prisutdelning. Lars Flander, Marcus Lundstedt, banorna 5 och 6, först vid 100 meter, 54.84. Det är 1.22 sekunder snabbare än i förgången. Det är bana 5 som är först, tror jag. Ja, 1.24.16 på Marcus Lundstedt. Det är 1.6 sekunder snabbare än i föregående ut. Marcus Lundstedt, bana 5, först och det är 25 meter kvar, men det var inte bra. Det är Marcus Lundstedt. Och också om tredje plats. Sträcker sig och sträcker sig. 1.53.24 på Lars Frölander.